Men god morgon, god morgon. Då ska vi ut på Mekongfloden igen. Vi ska åka lite kajak. Jag har bokat en tur här med massa engelska brudar. Så häng med på Mekongfloden igen. Här i Courthouse Islands. Det blir en bra dag, tror jag. Yes. And we can play on pink. Go down from here to here in about 25 minutes or 30 minutes. Depend on us. We fast or we slowly, but we don't have to be fast because we gotta come here for a holiday, for relax. Then we have to be slowly on the river, on the kayak. Då har vi klarat första kajakpaddlingen. Och nu ska vi mot upp något vattenfall. Som alltid här i Laos. Vattenfall, vattenfall. Men det var länge sedan jag paddlade mycket kanot förr i tiden. Men det är kul. På Mekongfloden kör vi nu, som sagt. Den är inte jätteren, men den är väldigt varm. Av en anledning. Ja, men här har vi i alla fall 4000 Island. Don that. Tror jag vi är fortfarande här på. Ja. Fortsättning följer. Är det smurfar eller vad ska ni säga? Gröna små smurfar eller små häxor kanske? Ja. Alla kvinnor skulle ha lokalhatt på sig. Lövhatt. Because if we had like Bye.
quét này. Đi từ ăn bộ khẩu đi. Ủa, có gì chẳng khuyết chậu. Ôi. Tại. Kyckling till lunch, verkar de. Verkar man ju bada i Mekongfloden om man vill. Och här är ju toppen av vattenfallet. Som vi var på nyss. Mm. Ska man bada i floden? Fan. De gör ju det. Men jag tror jag får se om jag får feeling för det. Everybody, sticky rice is here. Very hot. Yeah, it's very hot. I'm just gonna hold it for a little bit. Being a waitress. Oh, lady first. Okay, lady first. I can not. Ja, vi har förflyttat oss nu från lunchen. Och lite, vi har kajakat lite. Vi har åkt lite minibuss. Nu är vi faktiskt i Sydostasiens största vattenfall, ska vi se nu. Får se om det är... Jag tror, är det sista vattenfallet på resan? Kanske. Man kan ju undra hur många vattenfall man har sett nu. Men mot Sydostasiens största vattenfall. Se vad det heter. Det heter... Någonting. Ja. Kone Pabong. Eller ska det heta. Ja. Men man har ju varit i... Man har ju inte varit. Man har varit i Brasilien och sett vattenfall också. De är stora. Nej, ska vi... Ja, ja. Är ni redo för att se Sydostasiens största vattenfall? Ja, det måste ni vara, för jag är redo. Ska se här, hur ser det ut här egentligen? Hör ni floderna? Vattnet bara forsar. Ska vi se här hur det ser ut? Oj. Ja, jag tror ni kommer bli lite besvikna. I alla fall från den här byn. Ja. Det här är alltså Sydostasiens största vattenfall. Det görs inte jättebra på GoPro än. Okej då. Okej, det var helt okej ändå. Här ser man forset. Vattenfallet och forsen i sin helhet. Ja, ganska stort ändå. Som sagt, men inte så högt. Inte jättehögt. Men ja, det är kanske det sista vattenfallet på resan. Eller vad tror ni? Tror ni att jag kommer hamna på ett vattenfall till? Jag kanske låter lite trött på vattenfall. Kan man bli trött på vattenfall? Ja, det är en bra fråga. Det är en väldigt bra fråga. Jag tror jag är faktiskt lite mättad. Kanske inte trött, men lite mättad på vattenfall. Skulle jag nog säga. Efter Laos
Det kan bli för mycket av det goda helt enkelt. Men här har vi i alla fall Hon Haveng Waterfall. Glöm aldrig bort det i 4000 Islands. Meat. Chicken. Peck, peck, peck. What is? A new one. Käkar precis en cheese frusen varm ost. Åh, grillad ost käkar jag. Sjukt god. Jag såg dem. Is it good? Well, I don't know. I haven't tried. Yeah. Den var riktigt god alltså. Smält ost, grillad ost helt enkelt. Nom. Best food in Laos. Yeah. Cheese. Yeah. Ni hör, om ni kommer till Laos så måste ni käka grillad ost. I got the big one. I'll send you guys.